Hej allihopa, det är jag som är Pattan och välkomna tillbaka ska ni vara till Lego Star Wars The Complete Saga Extra. Jag missade faktiskt en sak i slutet på förra avsnittet och det var nämligen att köpa den här röda klossen. Pengar gånger två. Sen, jag tänker att vi köper den idag istället. Där, gånger två. Så, jag har ju trots allt ändå kvar 1,4 miljoners. Invincibility, alltså nej, vi struntar i att köpa den. Nej. Vi slänger en bomb istället. Exakt, det är det vi gör. Här. Whoops! Men vi måste aktivera den där klossen. Och sen ska vi ta och köra ytterligare en liten flygarbana. En flygarban. Score gånger två. Var den där? Ah, det är som många är däremellan. Ah, ja, men nu har vi i alla fall. 12 gånger pengarna. Det är inte... någonting man skrattar, tänkte jag säga. Skrattar. Jag vet inte vad jag säger. Vad säger jag egentligen? Den gjorde ju nästan. Det är den här. Nej, det är inte alls det. Vart är jag? Jag är på fel ställe. Jag är ju på A New Hope. Det är inte det vi ska köra. Det är den här Empire Strikes Back. Det är Empire Strikes Back som vi ska köra. Det är Hoth Battle. För den har vi inte. Där, varken pengar eller... Men ändå 4 minikits. Free play, yes. Och vi börjar då med en... Här skulle man ju dra de här rackarna. Då kanske vi... Jag tror vi tar en snow speeder faktiskt. Jag tror vi gör det. Då hade jag väldigt många fordon att välja på. Eller hade jag det? Ja, det har jag faktiskt. Men jag tror vi kör snow speeder. Man kan dra de här. Eller? Kan man inte dra de här? Vänta, ett! Skämtar du med mig? Ett av tio. Är det en grej? Jag vill inte ha bomben. Jag vill ta dig. Två av tio. Det är definitivt en grej. Hörru, jag ska dra... Kom med här. Följ med. Nej, men du ska följa med mig. Kom nu. 3 av 10. Det är ganska många som jag ska ta. Men om jag bara... Sploink. Dra dig. Sploink. Dra vi dig. Sploink. När du sprängde dig. Det var kanske inte riktigt meningen. Vi ska inte spränga er. Men vi ska... Så. 6 av 10. Det är tur att det kom... Det verkar som att det ändå kommer... Nej. Nej. Frillan inte. Nej, men jag ska inte... Oh my god. Sju jädda. Ja, nu fick jag det i alla fall. Det där har vi ingenting att göra. Vi ska dit så småningom. Kan inte köra in dem där. De där måste man ha bomber för. Så är jag. De måste ha the bombs för det. Men jag ska inte skjuta. Får jag inte fler... ATSTs, eller? Nej. Det var inte slut på kontot. Det fanns mer. Okej. Okay. Jag vill ha mer. Jag tänkte jag gör klart det där innan jag går in dit. Men sluta spränga honom. Förbevelen. Så. Var det 9 av 10 va? Visst var det 9 av 10? Jag tror det var 9 av 10. Är vi med nu då? Jag hörde hur någon här bak ville hålla på och fjanta sig. Jag hör dig. Nej! Det hade jag sönder den. Okej, okay, minikit. Men är det framme, eller? Det kanske det är. Jag skjuter lite som jag vill, va? Jag gör som jag vill. Följ med nu. Så. 5 av 10. Let's go. Men nu tänker jag så här. Vi ska hämta en bomb. Nej, vi ska bara ha en TIE Fighter. Så. Vi kör med datan. Hallå. Släpp in här. Ah, vänta. Jag såg någonting blinka här. Det här var ett litet minikit. Men visst kan man spränga den där? Visst kan man spränga den? Ska vi testa det? Jag tycker vi gör det. Jag sprängde mig själv. Det kan man också göra.
Det kan, men du kan inte ta... måste ha någon som kan ta... Men snälla Rara, där. Så, ta med den här bomben. Oj, jag kanske måste åka... Oj. Nej! Nej, men det är rackare. Nedrans. Var det mitt fel, eller? Det är mycket möjligt att det var mitt fel. Nu skyn... Nej! Men låt mig vara! Sluta! Låt mig ta min bomb. Nej! Alltså, på riktigt. Jag blir lite ledsen ögat nu. Snällar! Nej, då blir jag av med den. Oh my god. Är det för att jag har aktiverat några röda klossar som gör att det här blir helt bonkers? Jag tror det. Det kan vara att det är röda klossarna som gör det. Nej. Men... Jag vill ju bara liksom åka runt här. Så... Det är inte ner. Okej. Let's go. Jag hoppas verkligen att det här är en grej. Snälla, se att det finns... What? Men det var coolt. Det är som ett nytt område. Ska jag köra en bomber? Nej. Oh, double score zone. Let's go. Jag får 24 gånger pengarna. Det är mycket pengar. Oh, där fick jag ett minikit. Okej. Var det därför jag ville komma hit kanske? Kanske var därför jag ville komma hit. Finns det mer här? Nej, men det fanns massa pengar i alla fall. Jajamensan. More money for me. Nu ska du sticka därifrån. Vi gittar. Grit. Dra oss därifrån. Så. Bam. Lite sassy va? Ja, men 24 gånger pengarna tyckte jag var helt okej. Just det. Jag ska hämta en bomb. Ständigt dessa bomber. Då måste jag ha en liten sån här rackare. Sån här liten recruiter. Där är en bomb. Fast det är en Death Star. Men det är ändå... Låt mina bomber vara. På riktigt. Alltså jag blir lite ledsen ögat faktiskt. Nej men kom igen. Oh my god. Men skjut dem då. Hur svårt ska det vara? Hur svårt ska det vara? Så, flytt. Kan vi åka in här nu? Kan vi få åka in här? Där har vi en death... Just det, de här skulle man också ta. Vi tar och snurrar runt här. Ska vi hämta en bomb också. Ja, nu vart du avundsjuk va? Jag ska ta det med slangen det också. Vänta. Så. Slangen. Ja, jag tar det med slangen. Tog jag det med slangen? Ja, det gjorde jag. Där har vi en TIE Fighter-grej. Där har vi dig. Vi tar och snurrar runt här. Snurrar det runt. Så ja. Det blir bra. Det blir bra. Ta den här. Och så... Hej! Jag fixade den. Vad bra. Det var ju faktiskt någonting här. Du, jag ska ta och... Men! 3 av 10. What? Gjorde jag inte... Klart den där. Men jag fick ju ett minikit ju. Är det mer? Nej. Det kan det inte vara. Eller kan det absolut, men vad sjukt konstigt. Vi måste kolla. Så. Drar det hit 5 av 10. Tar vi dig. 6 av 10.
Japp, japp, japp. Nej, jag missade den där. 7 av 10. Så. Nej, då gick den sönder. Ah, nedrans. Nej, men du ska inte... Okej, sådär. 8 av 10. Får jag ett till minikittet av den här, då är det ju helt galet. Då är det på riktigt crazy. Vi drar ju dig. Nej, du skämtar med mig. Det gav ett till minikit. What? Ja, det var en luring som heter duga. Det måste jag säga. Det var en riktig luring. Jag åker in här. Ska ni också dras, eller? Vi måste kolla. Vad sjukt. Vart har vi... Men herregud. Herregud, där. Så, ska vi dra den dig nu då? Det... Då sa den ingenting. Ska jag ha med mig en bomb, eller? Jag tror jag ska ha med mig en bomb. Ett minikit, okej. Okay. Let's go. Let's go. Men det var inte det jag skulle bomben till. Okej, okej, ja, pa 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 pa. Okej, nej, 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 lugn och fin, lugn och fin, lugn och fin. Wow, okej, okej. Är det... Vänta, vad hände med bomben? Nej! Min bomb, din rackare. På riktigt. På riktigt. Okej, okay, då... Jag tror att jag kan fixa det. Jag tror att jag kan fixa det. Men så sjukt. Men så sjukt. Falla på målsnöret på det här viset. Det är helt orimligt. Okej, okay, jag måste hämta bomben. Och sen så måste jag bara köra full kareta. Och så måste jag hålla mig borta från ATS... Eller atten. Jag bara matar skott. Mate the scout. Kom igen. Dra upp. Och så ska vi hålla oss borta. Japp, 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 japp. En liten rackare. Nu saknar jag ett minikit. Ska det ha någonting att göra med den här kanske? Ska det ha någonting att göra med den här? Det är ju inte helt orimligt att det skulle vara så. Men hinner jag åka och hämta? Vänta. Jag tyckte jag hörde ett... Jag vet inte om jag hinner åka och hämta bomben för att ta den tillbaka till attatten. Vi kollar. Hinner man göra det överhuvudtaget? Jag är lite tvek. Jag har ju ändå fått ett minikit där. Jag fick en röd kloss. För jag kan inte köra dubbel. Japp. Nej, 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 nej. Oh my god. Nej, men vad håller du på med? Är du galen? Oh my god. Det är jag som är kass. Så. Oh my god. Snälla rara, kan vi bara liksom komma och resa? Oh my god! Jag blir tokig. Jag slarvar så kopiöst mycket. Men man hinner. Och då tänker jag, då måste det vara ATS. Eller attatten. Vi får åka hem. Göra samma sak igen. Same procedure as last year. Last time. Fast bättre. Jag förstår inte varför jag bara åker runt i cirklar. Jag behöver inte så åka runt i cirklar. Jag kan bara liksom åka rakt emot, attackera och sen kan jag släppa den. Det är liksom, det är inte svårt. Det är ganska simpelt. Det är ganska basic. Liksom, så det är inte, som man brukar säga, it's not rocket science. Det är inte raketforskare. Och det är det faktiskt inte. Fast den plingar ju. Den plingar inte. Den plingar här någonstans.
Jag hör hur den plingar hitåt. Där var den! Oh my god! Det var inte... Oh my god, det var inte ens den. Jesus. Okej, okay, tur att man hörde plinget. Annars hade... Den där! Den hade missat som bara den. Save an exit. Nu hoppar vi ur här. Vi hoppar ur. Self-destruct. Det lät ju inte speciellt trevligt. Det vill jag inte ha. Jag har. True Jedi. Ja, tack. Tack så mycket. Stud total. 2 miljoner. Får vi precis... Nej, vi får inte 2 miljoner. Nej. Men vi fick en AT. Nu fick jag 2 miljoner. Okej, okay, det är lugnt. Det är lugnt, det är lugnt. Det är lugnt, det är lugnt, det är lugnt. Hinner vi köra en bana till? Ja. Det kanske vi hinner göra. We might do... Eller så gör vi gör det. Vi gör det. Det kan vara så att de här avsnitten får bli lite längre. Men som att jag har ju... Alltså om jag ska hinna... Jag kommer ju hur som helst inte kunna göra 100% eftersom att jag har inte gjort de här blå minikitsen. Escape from Echo Base. Vi hoppar in här. Jag har inte tagit dem. Jag var lite sugen på att ta Stranger One igen. Så vi gör det. Vi kör med Stranger One. För att... Nu börjar vi... Här är ett minikit direkt. Det hör man ju. Nu börjar vi liksom hamna... Ja, det är minikitter också. Ja, ska fixa alla såna här så att de bildar ett minikit. Vi börjar närma oss releasen av Skywalker Saga. Nu har vi ingen... Vänta, där har vi en R2. En Astromech. Och så hade vi Grievous också. Är det bara pengar eller? Ja, de här brukar ge mig ganska mycket pengar. Det var trevligt. Men jag har inget minikit där inne. Vill jag ha en sån där? Vi tar en sån. Passar det här? Nej, det passar inte. Det passar nicht. Men jag kanske behövde ha en sån för att ta mig vidare här. Nej, det behöver jag inte heller. Vi får ta och hålla öron öppna. Jag sprängde mig själv, men det var det värt. Öron öppna för det här plingelinget. Och vad ska du göra? Vad ska du göra, va? Just det, jag måste ha någon som... Inte dubbelstrid. Vi tar dig. Du lyckades sitta av för en gångs skull. Duktigt. Men duktig. Du var duktig. Här hade vi... Nej, det gav mig bara pengar. Det låter ändå ingenting här. Men vi kan ju ta Grievous. Alltså han har ju mycket lightsabers. Det har han faktiskt. Det får man ändå ge honom. Nej, han är lite för konstig. Vi struntar i... Hörru. Just det, du är på mitt lag. Kaffe. Men använd... Kaffelina. Sådär. Nej, det gav ingenting. Men vad var det vi skulle... Vad var det vi skulle göra här då? Vi skulle få fram någonting. Ingenting där. Nej. Vad är det vi ska... Vi måste skjuta på någonting. Det såg det. Nej! Oh my god! Jag är så korkad. Den här ska bara puttas hit. Jesus Christ. Jag är sprängd i pallet. Kom igen nu. Ses som öppnare. Vi har en deadline här. Behöver någonting? Nej. Hallå där! Vilken var rätt väg? Här så känner jag att jag har varit. Men du, kan han hoppa hur högt som helst, eller? Jag har det fortfarande inget minikit här, så det känns dumt att det ska vara ett minikit här, så vi går vidare. On the road again. Så, vi går hit och kollar.
Här fanns det ingenting. Ska de bara spränga det där? Nej. Den där kan spränga. Så. C-3PO. Eller någon annan åt det hållet. Nej, men du ska inte använda den. Kan du? Kan Grievous öppna? Nej, det kan jag inte göra. Ja, där. Jag tog Stranger One. Där. Jag tror vi tar bort den här Red Lightsaber. Jag vill inte ha den. Jag vill ha... Tractor Beam. Den kanske inte jag behöver ha. Super Lightsaber skulle vi definitivt... Dark Side. Vi tar bort Dark Side. Så. Vi kan lila lightsaber. What? Jag trodde han fick en blå lightsaber. Men här har vi någonting. Men det kanske är... Det måste... Oh, Jesus, här kommer många. Vad spännande. Vad roligt att ni är här. Där uppe ser jag någonting. Här kan det vara någonting. Snögubben där har jag väl inte kunnat göra någonting med tidigare. Här har jag nog inte varit, eller? Jag var där. Osäker. Vi får se. Ah, men det tror jag inte. Hur ska jag få tag i... Okej, jag fick tag i den ändå. Hur lyckades jag få tag i den? Jag tror man ska starta en fläkt där. Det såg så ut. Den här ska ju ha en blå lightsaber. Varför är den inte blå för? Den bör vara blå. Blå is the color. Ah, nu om jag ställer mig här. Kom nu. Hallå? Vart tog han vägen? Fastnade du? Du fast... Jesus Christ. Dattarna får fixa det här. Jag lyft upp mig nu. Men vänta, Darth hade... Nej, den där har jag tagit en gång. Hur har jag lyckats ta den? Men varför hade Darth en lila lightsaber? Varför har han det för? Varför har han det? Är det Super Jedi någonting? Super lightsaber. Det kanske är det som är grejen. Ja, men då kör vi på det. Då kör vi på det. Det finns fortfarande till minikit där inne. Här någonstans. Jag hör den. Jag hör minikittet. Där uppe är det ju. För tusan. Kan vi ta den med... Med en high jumper. Har vi inte en high jumper? Du var en high jumper tydligen. Men det funkade som en high jumper i alla fall. Ja. Det är ytterligare ett minikit här. Spännande. Ska vi tro att det finns någonting i den här? Bosk. Jaha! Vad var det för ljud? Det vet jag inte. Men det var ett minikit. Okej, jag trodde det var någonting mycket, mycket mer intressant och spännande. Men det var det faktiskt inte, tyvärr. Okej. Kan jag förstöra den här? Nej. Men jag kan göra så här. Så, det tar oss vidare. Vi behöver ju inte göra något mer här. Vi har ju liksom gjort allting. Så. Bip. Nej, fast jag vill inte ha C-3PO. Han är lite för långsam. Vi tar dartan. Whoops. Måste vi skjuta på den här? Nej, vi kan bara slå på den. Så sprängs vi. Man ska ju skjuta på den. Har vi någonting här? Där kan man gå. Men där, jag tror att jag har varit och gjort det som ska göras där. Förutom den där ska man kunna göra någonting med. Den där lampor som man ska åka i. Där man ska aktivera dem. Och det är de här pluttarna. Men då, jag tror att jag gick. Eller har gjort det här. Darth. Why did you not help me? Why did you no help? Jag tror att jag gjorde det här.
Eller det är det här man ska göra. Så, då tar vi oss in där. Det är dit man ska. Man ska inte ta sig någon annanstans. This is the way. Där är vi röda klossen. Där inne. Japp, japp, japp. Och jag behöver ha... Jag ska putta den här. Så. Det låter lite mjäkig när han håller på att putta. Så. Står jag där. Darth. Gå och ställ dig. Springer vi in här. Här. Fast jag har inte the power. Det har du. Nej, men det är inte... Okej. Okay. Det här bara för att plocka pengar. Men Darth. På riktigt. På riktigt. Skämtar du med mig? Nej. Men snälla då. Okej. Okay. Vi går vidare. Vi går vidare. Där såg jag faktiskt ett litet... Nej men vänta nu. Det här är ju slutet på banan, eller? Här är inte det. Hur många minikits har jag kvar? Jag har 3 minikits kvar. Jag har sett 2. Där är det rött på... Okej, okay, jag vet inte om det gäller, om det är någon grej. Men vi ska ta oss in där i alla fall. Där är vi. Har vi en red cross. Det här måste ju vara slutet på banan. Då har jag alltså missat någonting. What have I missed? Strange. Very strange. Vad har jag då missat? Någonting ska jag göra så här. Ska vi ta panga på den där? Nej. Jag måste... Där är grönt. Och där är rött. Det säger mig någonting. Jag tror inte att det där funkar. Det funkar inte. Det är någonting annat som jag måste göra. Vänta. Ah, shit. Skit i pengar. Ja, poo money. Poo money. My god. Men vad gör jag då? Det finns ju ett ställe där jag inte har varit. Där jag höll på med Darth. Ja, exakt. Exakt här. Det här måste vara vägen upp. Darth. På riktigt. Jag litar inte längre på Darth Vader. Kanske man ska ha en droid eller någonting för att hoppa här. Oh my god. Så kan det bara... Det är bara ställa dig på platån. Hur svårt ska det vara? Men bara våldsam... Ja! Det funkade. Let's go. Nu ska vi inte åka ner. All right. Men vänta, kan man gå höger, vänster? Det kan man göra. Vad har vi här? Ursäkta mig. What? Nej, kolla, det är ett minikit där. Nej, men för det här. Måste ha en liten rackare. Liten parvel. Så. All right. Gå vidare. Nice. Men det såg ju ganska trevligt ut. Det var ju lite grann som så här som ett härligt vinterlandskap. Och så ska vi ta oss hit. Vi har en R2. Vart hade vi där? Jag hör att det är någonting här också. Ja, nu är jag här. Vänta. Det där är... Den röda. Då har vi fixat den. Yes. Och det här är... Den. Nej. Det ska vara grönt. Gult och grönt. Gult och grönt. Kom igen nu. Men varför blir det inte gult och grönt för?
Hur många gånger ska jag måste göra det här? Men på riktigt? Kan jag dra den här igen? Nej, det kan jag inte göra. Men jag saknar fortfarande... Det är ändå ett minikit som jag saknar. Det är alltid ett enda minikit. Men alltså på riktigt, vad är dealen? Varför kan jag inte... Ska du prova? Hörru, Anakin, kom hit. Ska du prova att dra den här? Ska jag måste stänga själv, eller? Yes! Där fick jag den. Men återigen, det fattas ett minikit. Det fattas ett minikit. Varför kan man använda den igen? Jaha. Bara fladdra till. Men. Fixad. Och fixad. Jag har inget minikit här. Det betyder att det är ett minikit som är missat. Och var någonstans är det? Fast den här skoten skulle man ju använda för att flytta... Vänta! Nu hör jag. Ett minikit. Jag har ett minikit. Ska man ta sig upp där? Kan det vara så? Nej, det tror jag inte. Och med den här fläkten så tar jag mig dit. Jag tar mig inte så långt. No way! Skämtar du med mig att det var en dörr här? My god. Det var det värsta. Det var... Jag sitter och pimplar här. Oh my god. Alltså på riktigt, hur kunde jag missa det där? Alltså ibland så märker man inte skogen för alla träd. Det är någonting som är definitivt 100% säkert. Ska åka runt och plocka... Ge mig minikittet nu. Ge mig minikittet, tack så mycket. Jaha, där. Jag ska lyfta upp det bara. Bygga ihop det själv. Måste göra allting själv, eller? Så, tack så mycket. 10 av 10, nu har vi allting. Nu kan vi hoppa därifrån. My god. Ja, det där var helt crazy. Helt crazy. Förmodligen så klippte jag bort ganska mycket när jag höll på att snurra runt och inte hittade vad jag skulle göra. Men så är det. 3,8 mille. Ja, den där var... Ja, det var lite lurig. Alltså egentligen var den inte lurig, men den var lurig. 5 minikits, eller 105 rättare sagt, av 160. Jag har tagit mer än hälften. Men det blir bra. Vi ska i nästa del så ska vi ta oss an vad då? Jo, det är det som heter Falcon Flight. Då flyger vi Millennium Falcon. Den var ganska kort, men det har jag tagit 6 av 10 minikits. Och sen har vi Dagobah. Där har vi, där har vi jättelite. Det är nice. Och sen så har vi Cloud City Trap. Och där, vad hade vi tagit där? Också ganska lite. Men vi hade tagit Redaklossan där. Och sen så har vi Betrayal of our Bespin. Och där har vi bara ett minikit. Det blir nice. Hur många episoder eller banor vi hinner köra på de kommande avsnitten, det vet jag faktiskt inte. Vissa av de här tror jag är ganska långa. Jag tror att det... den här Falcon Flight, den var ganska kort. Ja, hur som helst, det blir vad det blir. Och det tar vi i nästa del, så missa inte det. Tack för att du tittat. Glöm inte bort att lämna en stor tumme upp. Skriv en kommentar och se till så du prenumererar på kanalen. Om du inte redan gör det, givetvis, så ses vi i en helt ny video. Till nästa gång, jag som är Pappan och med kraften. Ha det med dig.